Brottning var en annan sportgren som blev mycket populär. Och det var ju ganska givet, för gruvarbetarkåren utgjordes mest av unga starka karlar som kunde ta tunga lyft. På fritiden höll man på med atletik och det dröjde inte förrän man började träna brottning. En som hade särskilda anlag för det var Erik Persson. Han kom hit 1903 från ett litet järnbruk i Hälsingland. Han var då 18 år. Han fick genast arbete i bolaget och där märkte snart att han var särskilt stark. Och man ville att han skulle vara med och starta en brottarklubb. Jag träffade honom när han var i 80-årsåldern. Och det var spännande att höra honom berätta om sina ungdomsbravader på brottarmattan och i cirkusmanegen. Det som började med brottning, det var nog Ryström och jag förstås. Rudolf Ryström. Han var väldigt intresserad för sånt. All sport förresten. Ja, och så skrev han efter böcker, Rudolf Ryström. Utav två finnare som har givit ut en brottarbok. Jag tror han heter Olin och Bäckström eller vad det är. Jag var något sånt där. Och den där boken, den studerade vi och det brottas vi efter och det tog vi grepp på allt möjligt och fortsätter med den där boken då. Så jag kan ju säga att vi var då den första som fick införde brottningen här i Norrbotten kan jag säga. Oj då. Ja, hela Norr. Och ni lärde er att brottas, ja, vi började efter en bok. Ja, efter en bok så. Vi bara studerade den där och så prövade vi på olika greppen och... Och så sedan så utvecklade vi oss själva lite då, och så vi kunde ta lite andra grepp som var rätt så bra. Det var ju klart. Och så sen så började de fick intresse upp på Kiruna också förstås. Och dit vart vi inbjuden på tävlingar. Det var en i atletik, det var en som hette Olsen, han var bra förstås. Och en som hette Lind och där uppe. Ja, det var ju flera stycken där. Och så kom brottning där också. Och vi Malmbergare här, vi var som vi var lite överlägsen. Vi var synnerhet Ryström och jag. För vi har tränat rätt så bra. Så vi tog ju alltid första priserna där uppe i Kiruna när vi kom. Så, och det var de ju, det var ju inte riktigt bra för det. För de tyckte att det var lite neder. Så de tränade oupphörligt dem och skaffade nya förmågor. Och, men det hjälpte inte. Vi tog första pris jämnt här, så till slut så ledsnade de nästan på det där. Men då skulle vi på andra tävlingar, jag minns en gång. Då var det en stor tävling i Piteå. Och då så fick inte vi reda på det, men Kirunaborna fick reda på det. Sen de reste ner och det tog de första pris, för det var en nybildad brottarklubb där också förstås i Piteå. Det tog de alla första pris, Kirunaborna så. Trots då när inte vi Malmbergare var med. Så det var ju missräkning förstås. Det var vi, och därifrån var det en som hette Turis uppe i Kiruna. Han tog fick guldmedalj där och han tog första pris Turis där. Och han och jag har ju varit ihop förut så. Och jag har vunnit på honom nästan varje gång. Så det var inte annat att tänka på det ändå. Men ni här i Malmberg var då tydligen de första och ni kunde hävda er bra i de. Ja, ja, det var så. Men var det inte någon organiserad brottningssektion eller något sånt där inom idrottsrörelsen i Norrbotten då? Så att ni fick veta var tävlingarna skulle... Jo, det var det till slut. Vi slog ihop oss då med idrottsföreningen här. Det är vänner som bildar, han bildar ju den. Är det den som nu heter MAF? Ja, det är det. Vi slog ihop oss med det och så var det en förening på det viset. Mm. Och då blev vi ju utvalda och skickade på om det var någon tävling. Mm. Gick det lika bra då som ja. Ja, ja, det gjorde nog rätt så länge. Jag har ju flera, vill säga, det här nordiska västerskapet i brottning, det har jag många märken på för varje år. Ja, då var det ju exis, när jag skulle ner och exera, då får vi ju ner på exisen. Då var Emil Andersson med, han var ju äldre än mig, men han har ju skolkat så han kom i den årslassen som jag var också. Och det var en stor brott. Det var Bryggare Emil det. Det var Bryggare Emil, ja. Ja, då skulle vi träna där också. Så då skickade efter atletikstängerna och kulorna och lån och allt det. Det var en löjtnant som betalade frakten på det där. Det var ju väldigt tungt.
Ja, och det var det lyftning och tävling. Och så skulle det bli brottning där också. Det var andra året efter, vill säga, repetitionsmöte. Då kom jag för sent på anmälan, så jag skulle inte få vara med. Men ja, jag fick vara med och brottas, men inte i tävlingen inte. Jag kom en dag efter anmälningstiden gick ut. Men jag tänkte, då sa pojkarna åt mig, jag var med ändå. Då anmälde jag mig i bägge klasserna. Jag gick i mellanvikt, men så anmälde jag mig i tungvikt. Och blev etta i bägge klasserna. Men inte fick något pris. Men då fick jag ett hederspris utav han var någon krigsminister Tingsten. Jag fick en silverpokal utav honom. En riktigt fin silverpokal. Han var ju så stor. General Tingsten. Ja, var han kommendant i Boden då? Ja, det var han. Högsta chef där. Den fick jag utav en hederspris utav tävlan. Tyckte jag var så bra då. Tyckte nästan synd om att jag inte skulle få något pris. Och blev bäst i bägge klasserna. Både tungvikt och mellanvikt. Ja, ni som lärde er brottning här i Malmberget per bok. Ja, ja. Efter en finsk anledning. Ni hävdade er bra sen i Sverige som, ja, ja. Som brottare. Så ja. Ni var med i rikstävlingar också. Ja, jag var med på en del tävlingar. Men vart så mycket. Då kom det här... Jag fördärvade mitt amatörsförhållande genom en cirkus här. Och det var något fel utav föreningen också. Man kunde ha sagt ifrån det de att jag skulle inte brottas med. Men då sa de, mente de på det, att jag kunde ju göra det. På det villkor att vann jag, för en utlovade jag minst inte var ett par hundra kronor i pris. Vann jag det skulle tillfalla föreningen. Och det var ju givet, det var en som heter Silva, så, och han var ju väldigt bra, det var han. Men han klarade sig inte ändå, vi höll ju på så ohyggligt länge. Och han tröttnade ju fortare än jag, för han tog vi från början alldeles hemskt också förstås, och gick på hårt. Ja. Det skulle ju avgöras kvickt förstås, men det var fel för honom med hans beräkning. Ja, och jag vann det där, och så... Så blir det så att de där pengarna skulle tillfalla föreningen. Men det gjorde inte jag. Det var ungefär som vi säger, jämför det med Gunder Hägg. Jag behöll pengarna, ja. Ja, det var lite professionalism i det. Ja. Men ni var ju värd pengarna och publiken hejar väl då? Det var ett lit så. Ja. No, men Silvas då? Ja. Han var väl ledsen? Han var beräknad. Hela cirkussällskapet var lurad på det där, för då var säkert att han skulle behålla de där pengarna. Ja. För cirkusen också så det. Vad var det för cirkus? Det var det här Lindberg, vad heter han nu? Ranconi. Det var det. Det var Lindberg som var direktör då. Ja, det var det. Han var väl ledsen då. Ja, visst. Ja, då var det en väldigt bråk inom idrottsföreningen för det att jag behöll pengarna. Så då var det ett möte då och de skulle undersöka den där saken, huruvida jag skulle få behålla min amatörstitel eller amatörskap. Och däribland var det en notarie här från Gällivare. Han var som ordförande, han tror jag. Så vi var uppe i Johannesskolan och hade det där möte. Och då fick jag sitta och gå ut. Jag fick inte vara inne på möten när de resonerade hur de skulle straffa mig på hur sätt. Utan jag fick sitta i ett annat rum, och så kom de in och jag skulle få höra domen då. Och det blev så att jag blev diskvalificerad på ett år. Jag fick inte vara med i tävlingar på ett år. Ja, då hade man ju sån lust för den där brottningen. Och då ville man ju hålla på förstås. Så det var ett hårt straff? Ja, det visste jag. Det. Ja, då blir man proffs ett tag förstås. Och då fick man ju inbjuden lite varstans. Han var ju bekant och var ju känd. Och Erik Persson från Malmberg, man gick ju under det namnet. Och då, en gång, det var ett år, då kom jag till Narvik. Och där skulle jag brottas med en som heter Lars Hagen. Han var ju väldigt populär där. Och han var ju som en slagskämpe där. Han var som en skräcks för folk där. Och stark var han. Och det var jag säker på, det skulle gå bra. Men han... klarade sig inte, han förlorade för mig.
Ja, det där tyckte inte norskarna om heller, för det var förfärligt. De var väldigt nationskära, norskarna. Det skulle vara en, om de sätter inte värde på idrotten eller träning, eller om man har bättre eller sämre. Han skulle bara vinna. Det var, hjälpte inte det. Det hur den var. Det var, ja, deras landsman. Ja, det var det. Ja, dagen efter då gick man ute på gatan och det var en gammal gumma, hon gick och hade en liten pojke med sig. Jag vet, små pojkar är väldigt intresserade för brottning, det är klart. Och de känner igen sådana där personer. Den lilla pojken, han kände mig när vi gick förbi. Han gick förbi och sa till gumman att det var den där svensken då, som hade brytit med Lars Hagen. Och Lars Hagen förlorade. Och gumman vände sig om och sa: "Ja, så reste hem till Sverige, din nordsvenske dävel", sa han. Jag tror inte vad det här i Norge. Ja. Ja. Så. Det är så där att såra ett lands idoler. Ja, det är sant det. Du kallar det nordsvenska bintorn, för att jag var här från Malmberget. Och så. Ja, sen ett år efter då kom jag till Norge då också på en sån där tävling upp till Tromsö. Det var det som hette Hol. En stor kraftig karl skulle det vara förstås. Stor var han ju, han vägde nog över 100 kilo, tänker jag. Det var det. Men krafterna var då sämre. Man var mer fläskig typ. Och det känner man det samma, man får ta om det finns krafter i en karl och så där vidare. Och rusch och så där. Och så till då vi skulle på kvällen när vi skulle brotta, så han var då tagit sådana riktiga super och groggar. Och det var ju raka motsatsen. Det var det ju ändå sämre. För det blir naturligtvis uthålligheten. Tappar man, förlorar man också på det. Man får sprit i sig. Så han klarade sig inte alls på något vis. Då var det ett väldigt väsen. Alldeles hemskt. Med norskarna. Och så när vi gick hem så. Jag var inte med på det. Jo, du var med. När vi gick hem då så. Vi bodde på hotellet där vi skulle bo så. Ja, då kommer det åtminstone 50 småpojkar bak efter och kastar sig igen. Då vände jag mig och sprang åt dem och sa: "Åh, de är iväg ut i gatorna, i gatorna tillbaka." Men man inte mer än vända så och gå igen. Då var de framme igen med sina stenkastningar. Så det var tur att man inte fick en stel i skallen. Så var det. Erik Persson berättade om sin ung och Bernt Ström som medverkade som uppläsare jämte Christian Hedlund. Programmet ingår i Adolf Henrikssons serie I Gällivaras trakter.